Lennart Hermansson, Modo J18. Vinst idag i semifinal mot Frölunda med 5-3 och SM-final imorgon. Hur skön är känslan just nu? Ja, men det är ju fantastiskt. Vi är här nu för andra året på raken och det känns otroligt. Vi har en organisation och ett driv i vår förening just nu som är fantastiskt och det är jätteroligt. Inför den här matchen, vad sa du till grabbarna? Nej, men vi pratade om att vi skulle spela vårat spel och vi trodde att vi skulle kunna äga pucken mer och driva upp tempot. Och jag tycker vi gör det också. Sen tycker jag vi är lite slarviga och bjuder in dem i matchen ett par gånger faktiskt där vi har möjlighet att gå ifrån ordentligt. Så att, i det stora hela, förutom lite slarv. Och det får man ju också ofta när man har väldigt kreativa spelare, så att det får man ju köpa lite gärna med det också. Ni har ju ett par spelare som även spelade i J20 i truppen. Hur kommer det se ut framöver här nu? För jag antar att de kommer vara rätt slutkörda efter den här matchen. Det var ju som sagt en väldigt fartfylld och härlig match att se. Ja, fast jag tycker de här killarna nu som ska eventuellt dubbelspela, de tog inte ut sig allt för mycket, utan de är fräscha till och med. Det här är ju inget annat. Alltså, idag och till morgon är ju inga problem. Det är ju ett vanligt J20-upplägg som de har. Så att det är nog inga problem. Du måste äta och jogga ner och dricka mycket och vara förberedda till fight i morgonbitten. Ni möter ju Linköping i SM-final. Hur går tankarna inför det? Ja, alltså nu ska jag vara ärlig. Jag har inte funderat så mycket på den just nu. Vi såg Linköping idag när de slog Djurgården. Vi ska titta på dem ikväll lite grann på video och så. Men framförallt ska vi fokusera på vårt eget spel. Det tror jag är A och O för oss.